och när vi ser till att såväl sverigedemokrater som vänsterpartister hålls utanför inflytande och Sverige får en regering som är förankrad i mitten. Du har gång på gång sagt att det har varit otänkbart för dig att släppa fram Stefan Löfven som statsminister. Du har bland annat lovat det direkt till väljare som har hört av sig till dig, bland annat på Twitter flera gånger som vi ser här. Till exempel så har du fått frågan, många uttrycker oro för att du kommer att släppa fram en S-ledd regering om S, MP och V blir större än alliansen. Och då svarar du, då får de som undrar lyssna lite noggrannare. Vi kommer inte släppa fram nuvarande regeringskonstellation en gång till. Vad säger du till den här väljaren idag? Ja, de har nog följt mig under 4 månaders tid. De har nog följt mig när jag under alla dessa veckor som har förflutit att försökt hitta olika regeringskonstellationer där alliansen kan hålla ihop och där vi inte ger Sverigedemokraterna ett historiskt unikt inflytande. Väljarna gav ju inte alliansen stöd och mandat att byta ut Stefan Löfven och forma en alliansregering på egen hand, utan vi behövde stöd från ytterligare partier. Tyvärr så har ju alla de alternativ som jag har lagt fram blockerats och därför så har ju vi nu fått välja mellan 2 i grunden dåliga alternativ. Men du har varit väldigt kategorisk. Den väljare som litade på det där att du aldrig skulle släppa fram Stefan Löfven som statsminister. Varför ska den väljaren lita på dig i framtiden? Ja, men när man tittar på de mätningar som görs nu så är våra väljare nöjda. För i valet mellan att släppa in Sverigedemokraterna till ett historiskt unikt inflytande eller vara pragmatiska och hitta lösningar i mitten för liberala reformer som vi också har drivit på, då är våra väljare med förkrossande majoritet nöjda med att ha valt just den vägen. Fast det var inte riktigt svar på frågan. Och du håller med om att du har sagt så här om Stefan Löfven att du aldrig skulle släppa fram honom. De som har trott på dig, varför ska de tro på dig i framtiden? De ser nu att jag genomför centerpartistisk liberal politik. De ser att vi står upp för våra värderingar i vått och tått. Men de ser också att vi är ett ansvarstagande parti som inte är beredda att skicka Sverige mot extraval. Utan i valet mellan 2 olika alternativ så väljer vi det alternativ där vi får genomslag för våra värderingar och där vi får genomslag för vår sakpolitik. De ser väl också att du släpper fram Stefan Löfven? Ja, men det är klart de gör. Sverige får ju nu en regering äntligen. Som du har sagt att du inte ska göra, menar jag. Ja, det har jag. Var det inte på allvar? Eller? Det är klart att det var på allvar. Jag gick till val för att byta ut Stefan Löfven och forma en alliansregering. Hade alla alliansens 4 partier ökat på valdagen, då hade vi haft en alliansregering. Nu var det inte så. Och av den anledningen så har jag, har jag sökt olika vägar för att vi ska ha en stabil och handlingskraftig regering. Det har blockerats av olika partier. Och nu stod vi mellan 2 val. Som sagt, en MKD-regering med SD-stöd eller en S-MP-regering med centerpartistiskt stöd. Och det är klart att vi väljer en regering där vi får så stort genomslag som möjligt för vår politik. Får jag bara fråga, för du har sagt det här många gånger då, att du ska släppa fram, att du aldrig ska släppa fram Stefan Löfven som statsminister. Du har till och med mycket uppmärksammat lovat att äta upp din högra sko hellre än att bli stödhjul åt Stefan Löfven. Att du ändå har uttryckt det så här kategoriskt, tror du att det på något sätt påverkar ditt vikande förtroende? Det kan det säkert göra, absolut. Samtidigt så är det ju viktigt nu att Sverige får en regering och vi kommer ju snarare vara en liberal... Men för det har du sagt flera gånger, men är du självkritisk på något sätt på den här punkten? Har du varit för tvärsäker? Nej, men jag tror, precis som jag har sagt flera gånger, att under de kommande åren så kommer det visa sig att Centerpartiet kommer vara en liberal motor. Att vi kommer driva på det här. Jag tror att många kommer uppskatta att vi tar ansvar så att Sverige faktiskt får en regering. Och framförallt i valet mellan att ge Sverigedemokraterna ett historiskt och unikt inflytande. Eller att hålla såväl Vänsterpartiet som Sverigedemokraterna stången.